Ska man avliva, Johan? Ska man avliva djur som förorsakar problem i svanen? Ja. Ja, jag tycker att jag ska avliva djuren. Jag hör inte riktigt vad du... Jag vet, något sånt hade jag tänkt mig. Något sånt... Jag tänker ju de barnen. Du hade tänkt att avliva dem. Tyckte det var en bra... Gick inte vidare. Ja, nu fattar jag vad du menar. Okej. Okay. Ta om det här. Ja. Klipp. Okej. Får inte jag rollen som bäver? Vem ska annars spela bäver? Nej, jag tror inte du får. Sharon Stone. Bäver. Jag glömde. Jag... Oh. Nej, om inte jag kan spela bäver. Jag har faktiskt studerat med bävrar. Jag har levt med bävrar i 7 år. Om inte jag kan spela bäver kan ingen spela bäver. Det verkar vara väldigt viktigt det här. Det känns... Bäver!